vi kan gå i Keypmannahavn. Ja, Amager. Där är en tur in efter och ska jag ha onkel utkör som man klarar. Hon kan ducka till vatten. Det ska inte räckast. Och så onkel battarí och så näst. Och jag ska ästen det. Vi är färdig en kafé vid siste. Det är inte bara för skilla. Jag ska få ska klippa i mest video för att vita om det riktigt skal. Och vi tar också lunch battarín i värra. Den är galda skilla. Då är jag kommit in i bojen, kommer in till Kilimanjaro. Gått till en arbetsbyrkest. Och alla flesta som gjorde alltså hon är inte arbets nu, hon stod skolan. Och ser så var hon inte uppe där i förra sted. Till att han är med här. Här är så en med som har varit på Kilimanjaro som arbetar här. Han har ett tjurskåle. Han har vi snackat med han. Gav mig take over och han säger gack späckliga. Fett för fett sakta. Och det är som det säger är okkurst. Här ser att här lokal och här men så där polo eller okkurst det. Och så kör kunden med att att fett för fett. Det är det som ska till. Om man får kött så kommer man inte på topp. John Morgansen så aldrig, han synker sitter på ett versus nere vid Gammelstrand. Och där var en skilning. Väldigt duktig man. Gammelstrand till er. Inte en strand det, vet du. Skulle man inte tro, men så vill jag inte också vara gammalt när jag har. För om det är som det kallar gamla Høyvik, som är Høyvik. Ganska det är bara strand där nere. För det kan vara strand. Att det huset, som vi inte minns hur jag äter. Att det är just alltså ströpna i husen under gjørdur så att det ska så större ut. Så man cyklar och i kanalen med. Ett sjönbedre, man säger. Det är linjen där som gör det. Linjen där runt om inte. Jag är rättliga vännerbonden, så vi har med affär till kaffehus här som är flera affärer, men det fanns inte. Så nu får jag vid finna med en annan. Ett annat kaffehus. Så här. Jag går så känt för så nu har sig Andersson och eldför. Det var hundarna som har en hund här så stor ej som runta så här. Det var stor ej. Så är rättligen jag fucking gav i proppen i öronen. Så snackade vi om kan vi få nice nu. Och jag har inte proppar i öronen, det har vi ju först. Allt det är hotäckande, jag höjra. Och jobben som är det. Sälja nu tar ojen vaknar och jag börjar. Han har börjat upp och fucking gav koffert och det skulle långstrand. Rättliga. Och här kan jag helt enkelt bara sätta sig. Proppar i öronen. Och ska tåla ett kil. Och då. Så det är det här för. Och du går till proppen i öronen. Så jag köper att kommer vi alltid ha det. Just det köper vi halda så att allt kommer för. Det är nej.
flottan kaffen till jag kör. Är det fått kaffe och så Espresso House och det är bara gott ni här som från Norrport här är en trutcher frölofshandlar här efter här så heter det Filmur frölofshandlar som var väl få in andra grejer. Så är det inte bort. Det är mycket. Det är också det har vi. Her er og handlar trutcher, etla for ja, det 4 handlar vi friluftsutgjør. Friluftsland kommer først. Spidersport. Så som er andre friluftsland, det var fjell og fritid dette før. Og så er en friluftsland som selger fjellrevenklær. Så dette her er bare börja fra början så åt etter. Bestemt ikke det som er malt, men det er nødt til å kjøpe meg noe skal ikke være hin. Eller jeg bor i det rom, jeg har ikke kjøpt noe på det rom. Så jeg tar var og lagt det. Så nå kan jeg ikke noe skal jeg ikke 8 dager. Noe skal det er langt færre nødt der, så jeg kan gå i dem i alle andre, så jeg kan ikke det synder til. Nå er Birke der. Det er døtte mot. Never ADHD, som du så kjenner. Ja, näsvärring och tatueringar. Ja, och så ja. Så, jag vet inte hur den hävdar från. Jag vet. Jag säger att jag var trutcher eller 4 handlar alla union efter det, men vad ska jag har funnit en handel att rätt i bara för Norrport så är det en 4 eller 5 sådana handlar. Och att det byggt. Och ber för själv film. Nu ska jag hitta syster och i Keypmannahavn. Hon är diagnostiserad. Hon är garanterad ett eller annat DHD och omkringslän. Men jag säger äldre inte att Jon Hesin har ADHD. Diagnostiserad. Kan man säga det? Jag var spyrjan. Hon är en offro. Jag var spyrjan. Hon lyste upp en rävlen. Snäck kilo igen. Men hon kan näsvärring. Nej, men det kunde ju lyckas då. Ja. Hon är konservativt uppdriv. Hon är astrolog. Ja, hon är astrolog. Men det var jag spyrjan om man lött. Hon är en av oss. Hon. Du har Hesin ryggsäck, ja? Jo, jag har fortalt lodgen hon kommer att du cyklar outdiagnostiserad. Outdiagnostiserad, ja, det har. Vad säger du till det? Jo, jag gör det pura. Ja, astrolog och jag vet skratt och jag springer här stod från 20 meter vippen och så länder jag av utsen. Ja. Vi rör att sätta ljus så att det får mer awareness skal om det. Ja. Det har alltid ordentligt gott. Jag har akkurat en klient till att jag är sin sjukterapeut och han har ADD. Och du är Hesin frisör. Hesin frisör. Ja. Men ja. Men nu för att 2 diagnostisera och en outdiagnostisera. Vi färra ett ørindi. Det var spännande. Ja. Så gott ut. Det är det viktigaste. Ja. Vad är det hänt akkurat nu på göra vid? Det är här. Ja. Alltså först är du miste mapparna. Ja. Men nu är grönt, ska vi gänga vid sushi. Och så för vi ett vänt vid afterrätt henne och så skulle vi till Fredsberg som måste jag vara Norrbro. Jo, men du glömde det viktigaste. Vi får nog mapparna. Ja. Vi ödlom pengon och allt. Nu är vi då Norrbro. Här ska det ett ørindi. Och jag har inte fyllt tid till pura fel och säga att det var Fredsberg. Ja. Och så har vi en syster här som hon säger till ja. Nej, vad ska jag säga? Detta tar inte mer än 20 minuter att gänka. Och nu har vi inte en timme och 20 minuter. Så att det vi tog är förnämmelse och stegar så det är inte akkurat
Men vi har haft hundar, eller? Ja. Vi har snakket om forskjellet, men til jeg slipper blokkeren ikke høyre. Det var synder hemmeligt. Jeg vet ikke hvor snakk fett jeg vet. Så länge det du inte. Nej, inte det ser ju för mig så. Och så vidare, ja. Men nu kan det väl lugna mig. Ja, så. Ja, så jag tycker för nu att det vet hur. Ja, och där snackar vi här. Och här har vi så akra moské här. Jag vet inte vad det är för. Vad är det ska spela här? Jag vet inte. I'm true. One, but against the live register. På innastan nu tröst jag också. Men nu. Ja, nu är det ju metro inne av hem. Här är några som synker och öl här och man är där. Men lukka mig att ta in och le åt att köpa. Det är skumt så mycket. Jag har mött en riktigt av 15 folk. Men nu, här. Här var och lag vi Petro. Och Aka. Nej, han är Petro för yngre där så. Kom till att se så läs ut. Ja. Hur hon det? Ja. Nej.